Och klart när man växte upp, ja, det var ju trångt. Jag menar, vi bodde ju i en etta. Jag hade en äldre syster också. Så att, ja, men man bodde ju ihop. Hade farfar och farmor bodde nedanför och vi bodde uppe trots allt. Jag hade väldigt fina stunder i Arboga när jag växte upp. Men det var i mötet med människor från andra delar av Sverige än Arboga som jag kände att jag kunde vara mig själv och hitta dem jag trivdes med. Det var lite tufft. Det är alltid sådär tufft när man flyttar ifrån sina kompisar och kommer till en ny stad och så. Så jag var nog lite orolig sådär under de första åren. Lite otrygg och så. Och lite hade det nog att göra med att man var lite annorlunda. Alltså jag är uppväxt också, ja precis, ja men jag tror många grejer så här, ja men typ så här, inte så mycket pengar och sen så typ den här konstnär/bonde-grejen liksom, det är som att alla som bor på gården är i någon sorts sån här, ja men olika familjer är liksom, den ena är där bonde, den andra är konstnär. Min farmor och farfar, min farmor är musiker och min farfar är bonde, och min mamma och pappa så är min mamma konstnär och min pappa bonde då. My childhood was harsh because of the surroundings and the conflict between Palestine and Israel, and we see soldiers all and everywhere, and victims also, and other bodies, and I don't know, but it was hard to live in a place full of this kind of conflict. Jag gick i en grekisk skola helt och hållet, en grekisk privatskola. När vi kom ut ifrån skolan så fick vi inte ha vår skolemblem. Den skulle gömmas så att de inte såg var vi kom ifrån. Vi fick inte prata grekiska på gatorna så att det inte skulle bli några repressalier. Så att den dagen det var klart att vi skulle åka därifrån, det var bland de lyckligaste i mitt liv. Jag vet, alltså man minns som barn liksom, det var ju att vi hade ju då, eller vi, så min farfar, de byggde ju sommarstuga ute vid Tjuvholmen, Enholmen. Och när jag var barn så hade de sin båt, låg ner i hamnen, så åkte man båt dit istället för att cykla. Och då när man alltid fick åka båt dit så var det då sådana runda glassar som man stoppade i en termos när jag var jätteliten, så man fick då, det finns här små. Det var en sån där upplevelse, man fick åka den här stora bassängen och låg längst in mitt emot kompaniet låg där båtar då. Så kan man åka den här stora hamnen ut, och det var ju jättestort när man var liten. Jag har alltid tyckt om att dansa väldigt mycket. Rida, spela fotboll och handboll, och så sjunga i en kör och ska börja spela piano. Actually, when I was a child, I don't remember that I had much of this free time. Jag brukar leka med dinosaurier. Så sporten har varit viktig för mig under hela uppväxten. Ingen kärlek, för att jag pratade inte alls med kompisar den tiden. Och det fanns inte alls någon fritids för att känna med kompisar eller prata mycket med kompisar. Ibland blev det lite krocka sådär. Det var matcher på söndagar och man hade på sig fotbollskläderna under finkläderna, och så kom tränaren och hämtade en utanför kyrkan och sådär. Då var det ju mycket att man åkte på landsbygd. Det fanns ju mycket sådana danser ute på. Logdanser var ju väldigt. Jag åkte nästan hela Sörmland och dansade på den tiden. Man var 17, 18, 19 år. I felt I didn't spend my childhood like the other children. Jag ser väldigt mycket upp till min mamma faktiskt. Yeah, that's easy to say. It's my mom. Since I was very little, and I still remember how much she struggled and she suffered because of us and my siblings, and she still means to me everything. She's a meditation for me. She's a kind of treatment for everything. Min mamma på något sätt, i alla fall så här som jag tänker socialt och sådär liksom, och
ja, med typ så här med att vara med barn och sådär också. Där har jag typ så här hittat min föräldraroll genom min mamma liksom, vad man säger. Jag hade nog inga riktigt sådana drömmar om vad jag tänkte att det här ska jag verkligen syssla med i mitt liv så här på lång sikt. När jag blir stor vill jag bli skådespelerska. Om ni kommer ihåg så fanns det såna här böcker med mina kompisar som man skrev. Och då såg jag faktiskt, för inte så länge sedan så skrev jag att jag ville bli fotbollsproffs eller missionär. Och fotbollsproffs blev man ju inte. Men jag jobbar idag med hållbarhetsfrågor, rättvisefrågor och med frågor kring mänskliga rättigheter och sådär. Så kanske inte så långt ifrån. Ett tag vill jag bli frisör. Jag ska bli en doktor. Om man blir en doktor kan man hjälpa de andra. Jag hade nog kanske inte sådana drömmar ändå riktigt vad jag ville bli, utan nej, jag kan inte minnas direkt att jag, som inte många jag vill bli lokförare eller jag vill, nej, jag hade nog inte dem, utan ja, livet det fick nog bli där det blev lite grann. Jo, nej men zombies har jag alltid varit rädd för, men det är ju som att, det är nog min största rädsla, men det är ganska som så här, det är inte så. En gång har jag sett en tiger som sjunger Like a Move It, den där filmen. Sen, efter att den kom, har jag drömt när jag var en liten barn att han var på skåpen. Och när jag öppnade skåpen, han hoppade på mig och ätit mig. Jag la ganska stor prestige i att inte vara rädd för någonting. Kanske, jag vet inte, att det skulle vara krig eller något sånt där. Nej, jag vet inte. It's not that much to talk about. We were like children and under war. Jag hade ju skrivmaskinskunskap i skolan. Jag hade ju inte dator liksom. Så det är ju en stor skillnad. Man lekte ju mycket mer. Som barn tänker man inte så mycket på det där. Man leker där också som barn. Sen är det ju det att här var ju barnen mycket friare. De kunde ju vara ute och leka på gården mycket friare. Jag fick aldrig vara ute på gatan och leka, man säger så, där nere. Det kom aldrig på frågan. För jag menar, det går inte att jämföra Nyköping med Istanbul. Det finns inga chanser i världen. Man fick ju klara sig själv, och det är ju så med grejer och allt det man säger. Fick man ett par skridskor fick man ju vara glad. Som var skillnad jättemycket här och där. Att det fanns i krig kanske vad som helst så kunde bli krig. Men här blir det aldrig krig. I samband med att jag blev förälder så började jag nog också så här tänka, men okej, nu ska jag bo på ett ställe och jag kan göra mer långsiktiga grejer än vad jag kunde göra innan. Och det är väl rätt vuxet, tänker jag. Man har nog alla bitar av livet i sig samtidigt. I feel that I'm adult since I was a child. And maybe sometimes I will get back to my childhood in somewhere.